klassisk musik från DJ, när den DJade, att man det var inget störande moment, man kunde prata jättebra samtidigt som man lyssnade på musiken, och det fick en där filmisk känsla, känns som ett soundtrack. De gjorde ett väldigt bra nummer och jag tror folk var överraskade. Ny musik i ny miljö. Oavsett om man har lyssnat på klassisk musik innan eller inte, så är Yellow Lounge en klubb som passar de flesta. Jag tror det kommer att vara en eye-opener för många, som jag. DJ Clay tonight. We're going to play one more tune, and this is called Ascending Bird, and then we're going to take a short break and come back in about 20 minutes, so stay tuned. Annorlunda, kul. Jag var där förra året också och jag kommer definitivt gå nästa år också. Hur kändes det att missa Yellow Lounge i lördags? Jättetråkigt faktiskt.